Min mamma, som ju är här, hej. Du vet ju att jag alltid har varit lite mer av en slösa än en spara. Trots att jag är smålänning. Men den här boken som vi ska prata om nu har faktiskt nästan fått mig att börja föra kassabok och sluta köpa dyr kaffelatte varje dag. För nu är det dags att bli en ekonomista. Varmt välkomna Isabella Löwengrip och Pingis Hadenius. Oh, det sparkar här inne. Gör det? Ja, men det är för att det är så spännande berättelse här på scenen. Alltid när jag ska upp på scen så känner jag att det är någon fot som ska ut eller något annat. Jag tror att jag känner på sig att det liksom, jag är uppe. Det är lite adrenalin. Ja. I november är det dags. Ja, om några veckor. Lite kort om er, Isabella. Du fyller snart 23 år. Och du har två egna böcker i bagaget. Du är känd som en av Sveriges största bloggare, Blondinbella. Multi-entreprenör som startade ditt första företag som 16-åring. Och idag driver du 5 egna företag. Väldigt imponerande. Det blir andra aktens andra applåd. Och Pingis. Du är 35 år, civilekonom och ekonomijournalist med ett förflutet i finansbranschen. Våra vägar korsades lite grann på Passion for Business där vi båda var chefredaktörer efter varann. Du har varit chefredaktör för flera tidningar. Och en applåd för dig också måste jag göra det, så det blir jämlikt. Jag driver ju bolag med Isabella idag också, så att vi har tre gemensamma bolag. Tre gemensamma bolag. Wow. Mm. Hur träffades ni? Berätta. Det var väl först genom gemensamma vänner, men sen började det faktiskt med en annan kanske branschbekant i. Vi var i Globen på ett sånt här forum för aktier och skulle prata om kvinnor och pengar. Avanza forum. Och så var vi tillsammans med Hermin Sjötolén på L. Vi skulle ha lite sådär rolig generationsspridning mellan oss. Så det började där och då kände vi att det här ämnet med kring kvinnor och pengar, det hade ingen tagit tag i tidigare. Mm. Och vi var båda från lite olika vinklar väldigt intresserade av det här. Precis. Pingis är ju liksom skolad och kan allting från plugget. Och jag har ju hoppat av gymnasiet och har lärt mig liksom via att driva företag. Och alltid. Jag flyttade hemifrån redan som 14-åring och började spara pengar väldigt tidigt. Och har jobbat liksom väldigt mycket. Så att vi har verkligen haft varsitt intresse från två helt olika håll. Mm. Och kände det att, och jag med min blogg som nu till 1 miljon människor. Jag får så otroligt mycket läsa mejl varje dag. Och mycket, visst det handlar om killproblem och allt möjligt. Men mycket handlar också om pengar. Att man aldrig har råd till det man ska göra eller att man har tagit ett sms-lån. Och vi kände sådär att jag tror att vi två tillsammans kan skapa ett forum och en kanal där vi kan prata om pengar på ett kul sätt. För det görs mycket om privatekonomi idag. De flesta banker har någon liksom kampanj och sådär. Men med att få kvinnor i 20, 30 och 40 och lyssna, det är inte så lätt, för det är inte så himla kul egentligen. Men vi har lyckats göra det på ett väldigt roligt sätt. Det tycker jag absolut. Det är liksom guldigt, det är kronor och det. Ja, nej, men det här är en bok som man, alltså man kanske inte sträckläser den så här, men du vill läsa mer och sen så kan du dyka in i den lite olika kapitel beroende på var du befinner dig i livet. Men får man, det skulle vara intressant eftersom det är en så stor grupp här inne. Alla ni här inne, hur många sover gott om natten kring pengar? Eller hur många lider av det vi kallar för ekonomisk stress? Att det händer. Hur många av er här inne kan känna oro över pengar ibland? Det kommer så smygande. Det brukar vara 90% sådär. För det är det här vi vill råda bot på. De flesta människor, oavsett inkomst, känner oro kring pengar. Och det är lite normalt nästan. Men det går att göra. Vi säger ofta att det är svårt att kontrollera sin hälsa eller om man har någon som bryter upp i en relation. Men pengar kan man oftast kontrollera. Och därför vill vi göra så mycket som vi kan. Men varför har så många kvinnor så dåligt självförtroende när det gäller pengar? För det är ni tar fasta på. För det är ju här en bok som vänder sig framförallt till kvinnor som inte bryr sig om sina pengar. Kvinnor, absolut. Men det kom en undersökning faktiskt förra veckan från ett stort pensionsföretag där varannan svensk, alltså både män och kvinnor, har dåligt ekonomiskt självförtroende. Mm. Men kvinnor är mycket värre drabbade. 40% av alla svenska kvinnor har stress eller
stress, har dåligt självförtroende kring pengar och har svårt att sova på natten. Jag tror det handlar om att pengar är så tabubelagt att prata om. Vi märker det när man kommer ut och träffar kvinnor, att det är ganska lätt att prata om sin relation eller kring sex och sånt. Det kan folk bara öppna upp sig efter ett glas vin. Ja. Men just att berätta sådär, jag har ont i magen, liksom, jag har inte råd, eller pengarna bara sipprar iväg. Det är svårt. Man kan inte prata med sin bankkontakt. Ofta har man svårt att prata i sin relation kring pengar. Jag tror att det är det. Det är svårt att prata om det, för det är lite tabu. Om ni skulle dra lite andra såna här skrämmande exempel på hur det faktiskt ligger till i Sverige. Hur dålig koll har vi på våra pengar? Ja, en tråkig siffra, det är väl att väldigt få klarar sig utan en månadsinkomst mer än en månad. Drygt 20% av alla svenskar klarar sig bara en dryg månad utan inkomst. Vi sparar inget, helt enkelt. Vi sparar ingenting. Sen är det just det här med det här dåliga ekonomiska självförtroendet. Man tror inte att man kan hantera pengar. Och tror man inte på sig själv, oavsett om det är hälsa eller jobb eller pengar, då är det klart att det blir svårt att vara duktig inom det området. Vad innebär det då att vara en ekonomista? Det låter ju... Ja, det är en livsstil. Att vara, precis, vi jämförde det för att kunna likna med någonting med en fashionista. Att en person som är fashionista, hon har stenkoll på mode, på trender, och hon har liksom prydlig garderob med allting som man ska ha och sådär. Och en ekonomista, hon har stenkoll på sina pengar, hon förhandlar med sin bank och hon har stenkoll på sina konton och allt som ska betalas. Och, så det är snarare en livsstil lite grann som man väljer att jag tycker det är kul och jag ska ha stenkoll på mina pengar. Men det behöver inte betyda att man ska sitta och liksom köpa aktier varje dag, utan bara få sin vardagsekonomi att fungera. Det ska inte vara mer avancerat så om man inte vill. Se på din budget som en sport, säger ni? Ja, det gör ju du, Pingis. Är det viktigt att föra budget, alltså? Nej, men det är väl sådär, budget är en grundtrygghet. I en av de första kapitlerna i boken så tar vi upp det med budget, som många bara backar när de hör. Men vi ser på budget som en bästa vän. Ni vet, har man ett tufft problem så ringer man gärna till sin bästa kompis och frågar hur man ska göra. Och budget är ju egentligen ett väldigt lätt verktyg för att se när är någonting möjligt. När kan jag åka på fjällsemester med min familj? Då berättar den här budgeten för dig när det är möjligt. Jag kanske behöver spara igen på så här mycket restaurangbesök eller skära ner på min elräkning eller vad som helst. Men det är verkligen en trofast vän. Eller kaffelatten. Hur mycket sparar man då egentligen på att sluta köpa kaffelatte varje dag? Ja, på 10 000 om året ungefär. Precis. Mm. Det går lätt att dricka upp 30 000 kronor om året. Och det gör man om man köper bubbelvatten varje dag, kaffelatte varje dag och några glas vin i veckan. Vi räknar ut att snittsvensken lägger ungefär 200 kronor i veckan på vin. Och det blir ungefär då 20 000 kronor på ett år. Och varför har vi dragit upp alla de här siffrorna? Jo, det är för att en bra ekonomi, en sund relation till pengar, det handlar inte om att tjäna massa pengar. Det är vad alla såna här ekonomiska böcker handlar om. Tjäna en miljon hit och dit. Men det handlar inte om att tjäna pengar. Det handlar om att sänka sina kostnader. Man kan ha jättelåga inkomster och ändå ha en bra ekonomi. Precis. Om man tänker på vart pengarna försvinner iväg. Och det handlar inte om att strypa allting. Alltså jag är en person som tycker om att shoppa, gå ut och äta, och jag köper en kaffe då och då på stan. Men det handlar om att bli medveten om de val man gör. För att vi skriver det i boken, när jag skrev det i min blogg igår, att det är väldigt många kvinnor som har stenkoll på hur många kalorier man stoppar i sig. Men man har ingen aning om hur mycket pengar man har lagt ut på just de här småsakerna. Och det är väldigt viktigt för oss att man är medveten om alla småköp och kan säga exakt hur mycket pengar man la på kaffe förra veckan. Då kan man också göra det valet att säga så här, ja, men jag tycker det är gott. Så att jag väljer att dricka det, men jag drar in på det här istället. Vad vi vill säga är ju att för många människor som kanske köper en kaffelatte om dagen eller ett par flaskor vin, så finns pengarna där om som dagen, kanske... Ja, per vecka då. Ja. Så finns faktiskt pengarna där om man istället vill spara igen på den här latten. Ja, men då har man till en Thailandsresa. Mm. Man behöver kanske inte jobba extra för att få upp de pengarna. Men har ni alltid varit så här duktiga och sparat och gnetat och tänkt före och inte efter? Både och för min del. Alltså jag har ju varit duktig på att spara sedan jag var ung. Just för att jag insåg det. Jag har ju varit entreprenör sedan jag var ung. Och det var väldigt svårt för mig att gå till banken och få dem att låna pengar till mina företagsidéer. När man kommer dit som 17-åring med tandställning. Så jag insåg att jag måste spara pengar för att kunna finansiera det här. Men å andra sidan så började jag tjäna pengar när jag var ganska ung också. Och det gjorde ju att jag gärna spenderade på kläder och sånt där. Och sen i början, men jag tror att det var mycket spontan shopping. Mycket H&M-topp fredag kväll när man ska ut med tjejerna. Och,
mycket vin och mycket påminnelse på räkningar. Att man bara, men jag tar det nästa vecka. Och det är sådana småsummor som växer och blir mycket. Och du har berättat att du fick en sån där uppenbarelse hemma när du skulle rensa ut din lägenhet. Var det när du skulle flytta? Var det så? Eller... Precis. Ja. Ja, alltså, Blocket gjorde en undersökning för några veckor sedan och visade sig att i genomsnitt svensken har 25 000 kronor som ligger och skräpar i garderoben. Jag hade 80 000 kronor som låg och skräpade i garderoben. Och det var nästan bara plagg från kedjor. Och det var när jag separerade från mitt ex och vi skulle flytta ifrån varandra så tittade jag liksom på allt som fanns hemma. Och det var prislappar kvar och jag grät då. För jag kände så här att jag har ingen respekt. Det är 80 000 kronor. Hur kan jag behandla mig själv så här? Och när man driver eget så vet man också hur lång tid det tar att tjäna in varenda liksom, 100-lapp. Mm. Och då kände jag att jag ska aldrig mer göra om det här. Jag ska aldrig mer spontant shoppa och bara låta mina kläder ligga längst ner i garderoben. Utan jag ska ha en lite mindre garderob för att köpa färre plagg. Och jag ska ta hand om dem precis som jag tar hand om andra saker i livet. Och det var en läxa, så det var nästan bra för mig att få uppleva det. Men ni gillar ju kläder och ett kapitel i boken heter Dress for Success. Hur viktigt är det att lägga pengar på att se snygg ut? Det handlar inte om att se snygg ut, det handlar om att vara sig själv och spegla det man är. Det tror vi lär ut i det kapitlet, det handlar om att man inte ska följa slaviskt alla trender. För det är oftast då man kanske impulsshoppar. Helt plötsligt ska man ha några lack tights fast man kanske inte alls passar i det. Det är ju snarare så att när man följer sig själv, sin egen stil, planerar sin garderob därefter, då inser man att man inte behöver springa och shoppa varje säsong och hela tiden. Och sen handlar det där om att vara hel och ren och borstad i håret. Det här med första intrycket, så att säga. Men att inte ha en kort skinnkjol på en anställningsintervju. Och... Inte vara manisk över shoppingtrender, helt enkelt. Utan vara sig själv. Lackbyxor och skinnkjol, Okay. Vara sig själv, helt enkelt. Det beror på vilket jobb man söker, i och för sig. Då kan, man kanske behöver lackbyxor på något jobb. den vågar jag inte skriva under på. Den här boken... innehåller en hel del relationsekonomi. Ni är ju båda nygifta. Stort grattis till det, ska vi säga. Hur mycket pengar la ni på era respektive bröllop? 1000 kronor. Nej. Jo. jag gifte mig borgerligt ut i vattnet, barfota, så jag behövde inte köpa skor. Wow, romantiskt. Jag vet inte du, Isabella. Men mitt var lite dyrare. Ja, det var det. Men jag lånade mer pengar på ditt bröllop. det gjorde du faktiskt. det kostade lite mer. Men vi var 50 gäster, så vi ändå var ganska få. Vi hade inga gäster alltså. Men det vi gjorde var att jag har alltid varit duktig på andrahandsvärde. Och köpt mycket möbler på auktion och fått dem att liksom höja sig värde. Så att, och i samband med barn nu så vill vi ändå göra vårt hem lite mer barnvänligt. Så vi sålde ju bort en massa möbler. Så vi gick faktiskt plus på vårt bröllop. Ja. Hur gör man? Ni delar också med... Man blir ekonomista. Ja. Som tur, eller som, vad som också är bra, det är att ni delar med er av en del liksom lite misslyckanden. Till exempel några misslyckade dejter som har kostat pengar, men som ni har lärt er av. Tid är pengar, säger ni. Och Isabella, den här affärsmannen i London som ville att du skulle föra över 8 000 kronor. Det var 800 000. 800 000, sa jag inte det. 800 000. Och du var rätt nära att... trycka på knappen. Ja, det var jag. Nej, men jag är väldigt klok. Men när det kommer till kärlek som inte är kärlek, utan det är bara en liten förälskelse med någon advokat som är 40 år i London. Då blir man helt knäpp. Liksom. Så han berättade om någon otrolig affärsidé. Vi skulle köpa mark i Kongo och sälja utsläppsrättigheter. Och jag kände så här, vad coolt att ha land i Kongo. Ja. Det var mer så jag kände. Och så där. Men jag var så nära på att göra det. Jag har ett eget investmentbolag, så jag tänkte att det kan vara någon så här bra CSR-grej för miljön. Men det var någonting som var fel. Och den dagen jag såg att jag inte kommer för över pengarna, då svarade inte han i telefon längre. Så att jag blev lite ledsen. Men sen blev jag glad också, för pengarna var ju kvar. Tack för det. Vad är ett rikt liv för er? Alltså det handlar om mycket. En ekonomista får ju ett rikt liv i dubbel bemärkelse. För att man kan uppfylla sina drömmar och man har mer pengar över till det man verkligen vill göra. Så att... det är dubbelmärkelse. Mer pengar och rätt saker. Frihet. Det är det. Att kunna vakna på morgonen och känna sig att man bestämmer själv. Jag har inte någon oro för någonting. Jag har råd att bo där jag vill bo. Och vi kan
göra allting i livet. Vi har råd att få barn och sånt. Att inte vara låst med massa skulder, det är frihet för mig. Så mycket vad det handlar om är till exempel att när man har sparade pengar så vågar man göra saker. Man kanske vågar säga upp sig från ett jobb, man vågar bryta upp en relation. Så att pengarna är den bakomliggande orsaken. Men man kanske inte tänker på det alltid, hur mycket en buffert kan göra för ens drömmar. Ni kallar det för pippipengar och ni lever nu vid ekonomista lifestyle fullt ut. Ni har en podcast med 150 000 lyssnare per vecka. Och det ska komma en bebis. Det är ju en riktig rikedom, måste jag säga. Blir det fler böcker efter det tillsammans? Jag hoppas det. Det känns ju dumt att säga att vi bara ska skriva för att skriva. Utan finns det intresse och vi märker att vi fångar en ny målgrupp som vill veta mer. Så självklart. Stort. Jag tror stora drömmen är väl kanske att få ut den till kvinnor i tredje världen. Alltså Japan och Indien där kvinnor verkligen behöver lära sig om pengar. Där det är första generationens kvinnor som ska ut i arbetslivet. Så det hoppas vi också på. Stort lycka till och jättekul att ni är här. Tack så mycket. Tack.